Sveriges landskap. Vi är tillbaka med den här landskapsresan. Det är ganska sjukt hur länge sedan det var vi gjorde en sån här video. Det har tagit en stund, men vi är tillbaka. Jag kollade här om dagen hur många landskap vi har gjort. Och vi har gjort 15 stycken då av 25. Så att vi är ju nästan i mål. Så jag tänker, det är lite kul att vi fortsätter resan. Det var någon som kommenterade, fan jag saknar de här videoserna. Så det är klart vi ska fortsätta. Östergötland står på tur. Det är första landskapet i Götaland. Nu kör vi igång. All right, här är vi. Jag vet ju egentligen inte vilka städer som är populära i Östergötland. Så att det här kommer bli en liten surprise för mig. Med. Jag kommer ju såklart gå ner i kartan och se direkt. Men det är ändå kul att hoppa in utan att veta. Söderkrogen står det där. Söderkrogen. Kunskaps... Vad står det? Jag skojar, det var ett skämt, jag vet vad det står. Alltså skämtet är ju att jag inte kan läsa för jag har inte gått i skolan. Okej, det står kunskapsskolan, man kan ju hoppas att man lär sig grejer där. Nu behöver vi faktiskt inte kolla på sådana här busstationer för att de kommer ju inte hjälpa mig så mycket om man inte har tur att det finns en karta eller något sånt. Men vi vet ju i ungefär vilket område vi är. Ja, okej, vi springer runt här. Det är ju uppenbarligen i en typ stad skulle jag gissa. Jag hoppas att alla rundorna här är städer. Okej. Ja, jag ger mig. Vi går in i kartan. Vad har vi för städer? Norrköping, Linköping. Vad har vi mer? Har vi Motala här någonstans? Motala har vi också. Mjölby. Jag har varit i många av de här städerna faktiskt. Norrköping har jag varit. Linköping har jag varit. Motala har jag nog också varit. Mjölby har jag varit i. Söderköping har jag varit i. Det är som sagt många av de här. Vad mer har vi? Det är någon annan jag känner igen. Det är inte Avesta här någonstans också. Det är en sån plats man brukar stanna i när man ska någonstans. Känns det som. En sån station som man stannar i. En grej man skulle kunna kolla är ju, alltså jag tänker om det står något på Coop. Stora Coop. Nej. Okej, Yring står det där. Jag ska bara kolla lite snabbt här. För Linköping har ju C-ring. Jag vet inte om det är så det funkar i städer. Att de har olika ringar. Men kan vi hitta Yring? Vore det ju bra. Alternativt Stora Coop är också en ganska bra markering. Om vi skulle vara i Linköping skulle vi inte vara nära The City Center i alla fall. Vi måste hitta något annat än Y och C-ring. Det känns ju otroligt. Här finns det en stor skylt. Det här är bra. Okej, universitetet sjukhus. Okej. Alltså vi får ju bara mer och mer grejer att kolla på. Så att sjukhus brukar också vara väldigt bra. För att hittar vi sjukhuset, då hittar vi allt. Här har vi då sjukhuset i Linköping. Kan vi se en Coop? Där kan vi se en Coop. Men det är inte rätt Coop. Här står det nog mer. Vi har, alltså jag letar ju bara efter bra skyltar. Det känns ju som att jag kanske har åkt förbi någonting viktigt nu. Som ni alla skriker på mig. Men jag är osäker fortfarande. Artillerirondellen. Centrum. Sjukhus. 34 E4. De där brukar också vara ganska bra. 34. Där har vi 34. Så då är vi väl här någonstans skulle jag gissa. Universitetsvägen. Nu börjar vi komma nära tror jag. Dumma är, sjukhuset är ju här. Det kanske är logiskt ändå. Jag tror att vi är i Linköping. Eller Linkan som jag brukar säga. Har vi någon Coop här? Ja, alltså vi måste ju i alla fall vara i Linkan. Där är Yring också. Skönt. Vi hittar bara mer och mer saker nu. Det känns bara bättre och bättre så att säga. Är någon Coop här? Nej. Jag tror helt ärligt att vi kan gå tillbaka till start. Även om jag inte hittat exakt vilken Coop vi är framför. Jag tror att det kanske är den här. Så tror jag... Oh, discgolf. Trevligt. Så tror jag att vi kan gå tillbaks för att vi har ändå hittat vilket område vi är i. Så vi går tillbaks till start. Okej, vi är ju verkligen framför Coop. Så det var ju intressant faktiskt. Kan vi hitta ett gatun? Oj, det är nytt också. Manhattan heter det. Oj, vad cringe. Okej, vi har en rondell och här har vi gatunamnet. Perfekt. Garnisonsvägen. Hur man nu säger det. Kan vi se den vägen? Oh, kunskapsskolan kan vi leta efter också. Mm, det här var inte lätt hörni. Vi har, alltså nu har jag börjat leta efter skolor. Kunskapsskolan letar jag efter. För hittar vi kunskapsskolan. Titta. Temporarily closed. Det kanske var därför jag hittade den så lätt. Kolla, man måste ju zooma in hela vägen. Vilken tur att jag var. Och satan, jag var också väldigt långt ifrån Yring som jag trodde. Eller? Finns det en Yring här? Jag vet inte. Men vi borde ju vara här. Vi har ju Coop där. Och så har vi skolan där och wellness. Ja, det är ju rätt. Det är rätt. Då går vi tillbaka till start. Vi ska se var vi är. Vilken jäkla tur vi har. Bam! Där är vi ju. Jag har dock suttit en stund med det här. Så det är inte jättemycket tur. Jag tror att vi gissar på det där. Det känns ganska stabilt. 2 meter 50 000 poäng. Bra första runda. Kul att vi fick vara i Linköping. Nu går vi vidare till runda 2 i det här. Direkt.
Schmack, här är vi. Vad står det här? Vad längtar du efter? Jag längtar efter att få 5000 poäng på den här rundan. Och det hoppas jag att vi kommer få. Vi är ju i en liten stad här, va? Det är Norrköping. Var i Norrköping är lite svårare, men jag känner igen det. Borde ju vara här någonstans, va? Vi ska se, vilken gata är vi på? Det är ju en viktig första fråga. Jag älskar, alltså Norrköping, det är så fint där. Jag har varit där ett par gånger och det är alltid lika trevligt. Det här är ju den klassiska fabriken liksom. Konstigt är det, vi ser ju ingen busstation här. Det borde ju vara en busstation på bron, för det är ju det här. Så cut me some slack, för att jag har inte superbra koll på Norrköping. Jag känner ju såklart igen det, men det är en annan femma. Det finns någon bro här som man kan gå på. Alltså en väg här. Här har jag gått, men ändå vet jag inte var vi är. Här har vi ett gatunamn. Kungsgatan är vi på. Vad står det här? Inte Kungsgatan. Här kanske vi är... Eller Kungsgatan? Står det här? Kungsgatan. Här är vi, tror jag. Det känns mer logiskt. Tyvärr ingen busstation fortfarande. Men vi har Kungsgatan. Jag ska bara se om den... Okej, den försvinner. Det är bra. Ja, inga busstationer här. Inte, men det är okej. Nu är då frågan. Här har vi torget av något slag. Har vi Pressbyrån här? På andra sidan kanske. Stod det Linköping? Linköpings universitet. Campus Norrköping. Oj, vad förvirrande. Varför heter det två saker? Där är ju Linköping universitet. Okej, vi är ju 100% här. Kanske ska upp här då, skulle jag gissa. Vi går tillbaka till start. Vi ska se hur det ser ut. Jag tror eventuellt att vi är där. Texas har vi där. Det är ju en bra... Aj då. Där står det Babas. Kan ju vara en gammal bild, men jag blir alltid lite nojig när det är sådär. Okej, Sandgatan står det där. Kom igen. Där står det Sandgatan. Jag är ganska confident då att vi är där. Men var exakt typ där är det? Har vi Kronans apotek? Det har vi. Tack och lov. Det var skönt faktiskt. Då tror jag att vi gissar på det där. Lite snabbare runda. 2 meter, 5000 poäng. Samma som förra gången. Bara att det gick mycket snabbare. Och det tycker vi om. Det tycker vi om. Känns bra. Hur känns det där hemma? Känner ni igen era städer? Där, skriv i kommentarerna. Skriv gärna om ni kommer från Östergötland, för att det är alltid kul att veta sånt. Nu går vi vidare till nästa runda. Nu kör vi. Smack! Här har vi hamnat lite svårare, skulle jag vilja påstå. Det är inte lika lätt här. Cramo står det där. Kan ju fortfarande vara en stor stad, men vi är ju inte centralt den här gången. Det var vi i Norrköping. Lidl hade vi där. Det var bra. 34,50. Jag är lite sugen på att zooma in på 34. Bara se om jag kan hitta 50. För hittar vi 50, då är vi ju i rätt stad, va? Tänk om det här blir vår snabbaste runda, bara för att jag använder vägtaktiken. Lökigaste taktiken vi har. Motala är vi. Okej, då är det bara att vi hittar vilken vi är på. Rasnäsvägen. Jag hinner inte ens avsluta mina meningar innan vi hittar Rasnäsvägen. Jag tror vi borde väl vara ganska nära här, va? Eventuellt att vi hittar någonting mer, tror jag. För att jag vet inte hur stor Rasnäsvägen är liksom. Rasnäsvägen, titta vad snabbt det går. Oj, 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 oj. Det här är dock det svåra, för att nu är vi på en väg som har exakt samma hus. Var la jag den? Ni ser ju, det är exakt samma hus hela vägen in. Det enda som är lite skillnad är ju de här, va. Jag tror att då är det här Agnesvägen. Eller vad det stod, Agnes någonting. Kan vi se det på något sätt? En busstation där. All right, vi är ju verkligen här, va. Jag skulle gissa på det i alla fall. Det känns faktiskt ganska logiskt att vi är där. Tyvärr fick vi inte se så mycket av Motala. Det vore jättejobbigt om jag har varit så här snabb nu. Och nu gör jag en liten roadtrip. Så har vi hittat helt fel plats. Jag är egentligen i Mjölby. All right, där är motorvägen. Det är kanske någon som har åkt på den här motorvägen. Och då kan ni skriva i kommentarerna. Vi gissar på det där. 2 meter 5000 poäng. Vi har någon grej för 2 år den här gången. Så att det känns ju kul. Kan vi få 2 meter nästa runda? Det får vi se. Ni får hänga kvar för att veta. Nu går vi vidare. Raska steg. Vi hamnar här. Okej, det här var ju minsann en otroligt tråkig runda. Jag vill ju ha städer. Eller ställen man kan se. E4, 51, 55, 56. Okej, 51. Där har vi 50. Det kan inte vara så långt upp. Vi borde ju vara längre ner, va? 51 har vi där. Okej. Är vi i Norrköping igen, montro? 55, 56. Ja, det är vi. Där har vi 55. Och sen var har vi 56 då? Vi är i alla fall i det här området. Någonstans i Norrköping. Skarphagen. Vi ser Skarphagen här någonstans. Där är Skarphagen. Okej. Det är faktiskt ganska mycket att gå på här. Alltså vi är ju i det här området, så vad jag än gör så kommer det vara, alltså ja, det är ju svårt. Där har vi en rondell och om vi åker över så har vi en rondell, okej. Okay. Det är intressant och sen har vi en busshållplats kanske här också, det har vi typ. Då är vi antagligen här.
Tror jag. Det är ju läskigt faktiskt det här. För det här är ju en gå- eller djurväg. Det är inte en bilväg liksom. Det svänger också, det är ju bra. Vi kanske ska åka åt det här hållet, bara se vad händer om vi åker åt det här hållet. Kommer vi till en infart som är en konstig sväng som bara direkt svänger. Vi har lite broar, där är en bro och där är den där. Snyggt, bra. Det är rätt, vi är i mål. Jag tror att vi är typ där. Det kan ju inte bli mer än fel. Vi gissar. 8 meter. Det här är det jag menar. Det är lite läskigt där för att motorvägen då blir det plötsligt stora avstånd. Men 8 meter fick vi i alla fall 5000 poäng för. Så att jag är nöjd, jag är nöjd. Jag hade velat få 2 meter på varje runda. Men man kan inte få allt i livet. Vi kör lite fyrverkeri eller någonting kul här i och med att det gick så bra på en motorväg. Vi går vidare till sista rundan. Jag hoppas på en rolig sista runda. Nu kör vi. Vi åker smack. Vi är mitt i en korsning. Känns ju otroligt. Ö och B har vi. Vi har vi mer? Second hand. Det kan inte bli bättre. Ö och B och second hand. Industrihotellet Konstruktörer. Okej, vi är i ett industriområde. Det kunde jag ha gissat. Vi har en fin kyrka här. Är det Avesta kanske? Nej, jag skojar. Det är mindre i alla fall. Det är inte Norrköping, inte Söderköping. Söderköping skulle det här kunna vara. Som sagt, jag har varit i Söderköping så jag vet ju hur Söderköping ser ut. Kommer vi någonstans där jag känner, oj, det här känner jag igen. Jag är faktiskt inte helt såld på att det här är Söderköping. Det är samma vibe och de här telefongrejerna har de. Söderköping, de har liksom mycket, vad heter det, sådana cobblestones, jag vet inte vad det heter på svenska. Och det är, hela staden är fylld med det. Men sen när man kommer ut, då blir det ju en vanlig väg. Men här är det ganska mycket väg direkt. Och det får mig att tänka att det här absolut inte är. Men det är faktiskt väldigt likt. Alltså det är så otroligt likt. Jag fattar inte. Okej, 50-206. Vi kan faktiskt använda det. Det är lite tråkigt dock att använda 50-206. Vad är det här? Skänninge. Där har vi i och för sig A och B också. Och en korsning. Det jag blir förvirrad över är varför finns det inget vatten här när det finns det på kartan. Men vet ni vad? Vi gör så här. Vi går tillbaka till start. Jag såg en sak som var ganska viktig. Och sen ska vi gå in i kartan igen. Och vi har ju som sagt hittat A och B. Men det var väldigt intressant att vi såg A och B. Och vänta här. Idrottsvägen. Titta där. Vi är ju där 100%. Det jag såg var om vi åker åt det här hållet tror jag. Alternativt åt andra hållet och så har jag råkat göra fel. Så borde vi komma till stationen. Mac, där är stationen. Då är vi ju rätt. Det var otroligt faktiskt. Och konstigt att det inte syntes något vatten. Men det är okej. Okay. Vi är ju verkligen smack down in the middle of the korsning. Och då kommer jag säga att vi är där va. Jag kommer gissa på det där. Synd om vi failar på sista. Men vi gissar. 1 meter, 5000 poäng. Det var väldigt säkert. Där har vi det. Vi gjorde det. Östergötland is complete. 5000 poäng varje runda. 25000 totalt. Det känns otroligt. Fick ni alla dem? Skriv i kommentarerna. Prenumerera på kanalen om ni inte redan har gjort det. Så ses vi och hörs vi. Ha det bra. Hej då!